Boris René blev sjuk efter deltävlingen i Melodifestivalen. och Nu är han orolig att framträdandet i Andra chansen ska påverkas. Det skriver Aftonbladet. Boris menar att han blev stressad av sjukdomen och har nu kurerat sig med te och ingefära för att återhämta sig. På lördag tävlar Boris mot Albin och Mattias i en av duellerna i Melodifestivalen.